Alla minns vi hur det var att gå på kurs. IRL, som ungdomarna säger. I ett klassrum med andra människor. Och då var man klädd så här. Representativ överdel. Och underdel. Och sen kom framtiden. Webbutbildningar på distans och absolut noll krav på stil. Bara pyjamas? Absolut. Inga problem. Men det absolut senaste, det är vad vi kallar hybriden. Det är lärarledd kurs på distans och alla deltar via video. En tjusig överdel för ett propert intryck. Maximal komfort under till. Win-win för alla inblandade. Vem vet vad nästa stora grej blir? Följ oss för senaste nytt inom mode på kurs. Nu erbjuder vi på Prevent lärarledda distansutbildningar. Det är precis samma gedigna och omfattande innehåll som i våra vanliga klassrumsutbildningar, men med skillnaden att alla deltar via videolänk. Föreläsningar och gruppdiskussioner fungerar precis som vanligt och ni har direktkontakt med både lärare och andra kursdeltagare. Här finns alltså möjlighet för både samtal och frågor. Med lärarledd distansutbildning är det lätt att hitta en tid som passar alla, oavsett var ni befinner er. Dessutom slipper ni allt krångel med att boka resor och boende.